Hejsan på er! Idag så tänkte jag visa er hur man skapar sin egen handbok. Det kan ju vara så här att många gånger så saknar man en handbok. Då gör man helt enkelt så här att man tar en bok i sin bokhylla. Vilken som helst. Jag tar den här. Chockvågor. Det är en vanlig sån här mjuk pocketbok. Tar den här boken. Lägger den framför mig så här på bordet. Tar sen min hand och lägger på boken så här. Och vips så har vi skapat oss våran egen handbok.